killarna förberett någonting. Mina som jag precis hämtade. Lite annat gött. De ska man inte trampa på. Första dagen på våra kurser är alltid likadan. Vi går igenom teknisk information och truppen får öva på grunderna. Vi går igenom metoder för att kunna hitta miner och indikatorer visuellt. För att kunna hitta dolda miner och hur man tar sig igenom ett minerat område med både hot ovan och under marken. Sedan bygger vi på utbildningen med mer träning, något som görs i samråd med enheten efter deras behov. Just denna kurs gör vi med dels separata spaningskompaniet på 80:e luftburna anfallsbrigaden. En svensk motsvarighet vore fallskärmsjägare. Och dels ett internationellt specialförbandsteam inom ukrainska underrättelsetjänsten som de jobbar tillsammans med. Remember, you have gear on, you have maybe Pokemon or Kalashnikov. Короче, ты нагруженный, ты измученный, типа сейчас твоей хуйнёй страдаешь, короче. А если You get откатываться tired, резко, то это пиздец. You know, don't set your knee down because you have not searched this. So maybe there's a mine. Goodbye to your knee. But the thing is, it doesn't matter exactly what method you use. Some people like to use just RAS. That works too. Because you don't want to find them with this. You want to find them with RISE. So the most important part is not the method, it's that you are thinking and looking, right? You kind, you just crossed it. Dag 2 i utbildningen handlar mycket om att pika med kniv i marken för att leta efter minor som är dolda. Då är det viktigt att man inte gör det för hårt och man gör det i rätt vinkel. Oj bror, this is worth it, it's non-stop. When I get to him, I can do the body shield. So I get him up from that side, and then I can pick him up and carry him out, or put him on a stretcher, and so. I den övningen som jag gör här så har de ett hot av utspridningsbara minor. 3 olika varianter som är här. De ska identifiera dem, hitta indikatorerna och sen ta sig ut ur området. А, 300! 300! Тут 300! Аккуратно, лепесток! Лепесток! Okay, Saigon. I want your... When those guys are done, I want you guys to do it one more time. Take it down a little bit slower, yeah? Yeah. Because now you're just running through a minefield. Yes, And it's you very bad idea running from a minefield. Yes, yes. And you're training with me, I- so you understand what will Yeah, happen. Yeah. I know. But you saw Lipistok. Lipistok is no problem, Yes. yeah? It's a But fine. booby trap? Yes. What did you see? Did you see booby trap? Yes. No. Oh, I What, saw what you. did you? Yes, but was it booby trap? You saw Leska, right? Yes, only Leska is enough. But it doesn't have to be booby trap. Okay. You have been here before. You saw Lipitsky, tak? Yeah. Then it's probably airdrop mines, yeah? Yes. There. You see? Yeah. I Tom see. 2.
Не розчаска. Нет, Ага. не, проб 2. Ось помкає дуже, типа. Не можна було б... So one more time, a little bit more повільно. Ага. Because we make a front line Yes. for more fire to enemy. Yes, я понял, but when you go for mine, okay. So, I understand you, and you have to move bistro, так? But you can't move максимально быстро in a Yeah. minefield. Yeah. Because maybe they are going too slow. Yeah, because if enemy are shooting, if it's not retreat, it's you move to enemy position. Mhm. It's very good. Yes. Slowly, you see. Yes. But if you retreat, we must Yes. always build Yes, I understand. position, maximum shooting, Yes. and go. Yes. Because artillery is working. Ну да. After drones, we have only 5 minutes to leave this. Okay. Then do it fast again, okay? But just tell you guys, look yeah. for visual now while you Yeah. walk, okay? Okay, but it's very cool exercise. Man ser ju här att de internationella specialförbandsgruppen, de jobbar mycket långsammare och då är minhotet inte så stort problem för dem, medan den ukrainska spaningsgruppen jobbar betydligt snabbare, vilket gör att de har mer problem med minorna. Men det finns väldigt bra anledning för det, och det är ju från deras erfarenhet. Alltså i det här scenariot så var de på väg tillbaka från fronten och då har de skjutit utspringningsbara minor bakom dem så de ska ta sig igenom. Och då har de inte så mycket tid på sig för att då kommer andra hot med i bilden. Så det är det vi får jobba hela tiden med, hur lång tid de har på sig. Har man tid på sig när man håller på minor kan man jobba ganska säkert, men det har ju inte alltid de. Så det är ju egentligen det vi jobbar på. Vi ska se om vi kan få de internationella killarna att göra lite snabbare och sen kanske ta ner tempot lite på ukrainarna så att man hittar bara en bra balans, vilket är jättesvårt. Alltså vi snackar om en bra balans när du har ett minfält och du har FPV-drönare, du har artilleri och allt möjligt i den hastigheten du ska ta för att den totala risken ska bli så låg som möjligt. Nando, dag 3 på utbildningen. Vad gör ni idag? Idag har vi handgranatförsåt. Så just nu håller jag på att sätta upp en försåt, väldigt enkelt, som man kan använda för att förevisa hur man röjer försåt på ett bra sätt egentligen. Oavsett om de kan det eller inte så kommer de röja försåten, så det är lika bra att vi visar dem hur man gör det på ett bra sätt, så kanske då ökar vi chansen att de överlever när de gör det. Jag skårar här. Kommer hjälpa mig. Hur kommer det hjälpa dig? Ja, det behöver jag inte berätta. Men det är en speciell fälla vi ska lära dem att. Det handlar om att man måste verkligen kolla båda sidor av änden. Så att man inte drar fel slutsatser. Jag tror att någonting är simpelt när det egentligen är någonting annat. Så den här är ganska avancerad som jag ska sätta upp. Ofta så är det inte lönt att göra med avancerade handgranatsförsåt. Det är bättre att göra liksom 10 simpla än en avancerad. Men vissa av de avancerade är väldigt smarta. De kan förändra funktionen eller är gjorda på ett smart sätt som dödar säpen. Därför måste vi veta att de existerar och hur de ser ut så att de vet hur de tar sig an dem. Vi lägger extra fokus på handgranatsförsåt för dessa soldater på grund av deras behov. Jämför en med 3D separata anfallsbrigaden exempelvis som tar terräng uppsuttet i fordon snabbt och hårt, så jobbar fallskärmsjägarna annorlunda och smyger sig nära fienden för att därefter slå till med full kraft. Att desarmera handgranater nära fiendens positioner, det är de redan självlärda i. För ryssarna föredrar att göra fällor istället för att sätta ut poster för att skydda sin position för infiltrering. Nu lär vi dem metoder och tekniker för detta och förevisar olika vanliga och ovanliga system som vi sedan testar dem mot. Nu är de inne här och letar efter trådar i terrängen. 4 olika trädlinjer som de jobbar. Och sen såklart som de gör så tar de egna initiativ. Så jag vet inte varför det börjar rika där borta, men ja, så är det. Yes, I see that. I see that it's smoke. But it's too close to my... Yeah, that was the plan. Yeah. De har lagom tempo. De har lite konstiga verktyg, men de hittar allting. Än så länge i alla fall. Så de jobbar på bra. Что? Если не взорвёмся, будет бить. Så nu
Den här gången jobbar de långsamt genom de här anganatsresorten vi har. Men det är ju svårt bara det, för att terrängen är jättesvår.